Prinsessornas modematch, vem vinner stilkampen? Är du team Sofia eller team Madeleine? Svensk dam summerar den kungliga modesommaren och nu har turen kommit till prinsessan Madeleine, 42, och prinsessan Sofia, 39. Om det har varit en modematch? Nej, egentligen inte. Men det är alltid roligt att jämföra hur två jämnåriga prinsessor tolkar klädkoden, eller hur? Så häng med in i garderoben, nu börjar vi. Skilsmässa i kungaparets innersta krets, efter 12 år. Nu har den tråkiga nyheten kommit ut. Det svenska kungaparet har haft en fartfylld sommar med mycket aktivitet och flera familjeträffar. Kung Carl Gustav och drottning Silvia har färdats många mil, både till Öland och Paris, allt för att representera vårt land på bästa sätt. Men paret har också en mycket privat inre sfär bestående av vänner och familjemedlemmar som de kontinuerligt träffar. Nu har det kommit ut en tråkig nyhet gällande några av kungens bekanta. Kan ha nått kungafamiljen. Kungen står mycket nära Wallenberg-familjen, som är svenskt näringslivs mest inflytelserika familj. En person som varit med på samma galamiddagar som kungen är Peter Wallenberg. Företagarsonen har även inflytande över investmentbolaget Investor AB, som kung Carl Gustav har som ett av sina största aktieinnehav. I veckan offentliggjordes 65-åringens skilsmässa med frun sedan 12 år tillbaka, Clara Sydhoff Wallenberg. Paret har lämnat in en gemensam ansökan om skilsmässa till Solna tingsrätt. De begär att domen ska meddelas efter betänketid. Mycket tråkiga nyheter som säkerligen även nått vår kungafamilj. Mest känd för utställningen. Ingen av parterna har uttalat sig och Peter Wallenberg har via en representant för Wallenberg Foundations meddelat att han inte har några kommentarer. Clara Sydhoff Wallenberg är skulptör och mest känd för utställningen Patriarkala maktstrukturer.